Hallå, välkomna tillbaka till kanalen. Det här blir en väldigt kort video. Jag vill bara tala om att även jag kan klanta mig. Det är så att när man beställer någonting på nätet så ska man ju naturligtvis se till att det man beställer passar. Och det brukar jag göra. Men just den här gången så missar jag lite grann. Tidigare har jag visat i andra videos att jag använder min trådutlösare när jag ställer in skärpan på kameran när jag spelar in så. Men för 10-11 dagar sedan ungefär så fick jag för mig att nu ska jag spela in direkt på kameran. Så jag tar upp den där och naturligtvis har jag ställt in kameran på att när jag trycker in hela knappen i botten så att säga, då ska han starta en videoinspelning. Men det hände ingenting. Jag tänkte, vad sjutton nu då? Har jag inte tryckt in knappen ordentligt, eller kontakten ordentligt på kameran? Så jag tog ur det där och stoppade in. Och det hände ingenting. Det visade sig att det var den här lilla kabeln som var dålig. Någonstans är det ett brott. Så om jag håller den på ett speciellt läge, då funkar det klockrent. Man kan inte sitta och hålla en kabel så här när jag håller på att spela in. Det går inte. Men då kom jag på att jag hade ju de här radioutlösarna till mina blixtar som använder en likadan kamera, kabel, fast en riktig kabel. Sån ska det ju vara egentligen. Varför gör man en sån här överhuvudtaget? Den där håller ju inte länge, det är uppenbart. Så då provar jag att stoppa in den här då, och det var ju exakt samma kontakter. Så jag stoppar in och det fungerar ju naturligtvis klockrent. Men den kabeln är ju som sagt till de här. Och de här följer med mig ut oftast när jag är ute och fotograferar ute om jag har hela kameraväskan med mig. Så jag lär ju ha ett alternativ då. Så då gick jag ut på Amazon och hittade på den här. Och jag var ju väldigt noga med att se till att den här var till Nikon. Och det står ju här då. Nu är den inkopplad på min Nikon D5200, men även passar till min Nikon D90 då. Så då la jag upp den i kundvagnen och beställde, så igår kom den då, efter 11 dagar. Jättebra, tänkte jag, nu kan jag byta ut den här kabeln. Men som jag sa, man lär vara uppmärksam på det som man beställer på nätet. Jag var noga med att det var till Nikon, och det är den här kontakten som ska in i kameran. Jag var inte lika noga med att titta att det var just till den här fjärrutlösaren som den skulle sitta. För den här fjärrutlösaren använde nämligen en 2,5 mm tjock kontakt. Den kabeln som jag köpte, den var 3,5 mm tjock. Den var alltså för stor. Visst, jag kunde ha pressat hårt så kanske jag fått in den, men då hade ju hela alltihop varit förstört. Och så, nej, skojar bara. Ja, vad ska jag göra nu då, tänkte jag. Ska jag skicka tillbaka den och välja en annan eftersom jag beställde fel? Men sen tänkte jag, nej, egentligen har jag väl inte beställt fel. Det är ju rätt kabel, det är ju bara fel kontakt på ena sidan. Så då gick jag och började leta efter en konverter som konverterar 3,5 tum till 2,5, nej, inte tum, millimeter. 3,5 mm till 2,5 mm. Och det visade sig att det var inte så himla lätt att hitta en sån kabel eller kontakt. Och när jag egentligen hittade en kontakt, ja, då var det en TRRS konverter. Och det funkar inte. Det måste vara en TRS, alltså från TRS, fast olika storlekar. Men till sist så hittade en på Kjell & Company, en sån här. Den här lilla rackan är, ja, kan den vara 1,5 cm, kanske 2 cm, själva den här plastdelen då, kanske 3 cm med den här då. Den kostar nästan lika mycket som den här nya kabeln. Nej, inte riktigt, men inte långt ifrån. Den kostar 55 kronor. Så tillsammans med kabeln så har det här kostat mig lika mycket som en dyrare kabel hade kostat om jag köpt den, ja, eventuellt här hemma någonstans i någon butik då. Men, det är smällar man får ta. Om man inte är uppmärksam. Så
Så då åkte jag iväg idag för att hämta den här kontakten då. Och koppla på den där. Och det fungerar ju klockrent naturligtvis. Så det är den jag använder nu då till den här. Det är alltså nya kabeln och nya kontakten. Så att nu har jag satt på den här kabeln där igen. Så ett tips när ni ska beställa någonting så här på ja, Amazon eller eBay eller sådär. Kolla två extra gånger innan ni bestämmer att nu skickar iväg beställningen. Så ni är säkra på att det är det ni ska ha som ni kommer att få. Jag har varit väldigt noga med det tidigare. Väldigt noga har varit. Men med åldern kommer dumhet antagligen. Men nu fungerar det och jag kan stoppa ner den här i kameraväskan igen. Behöver inte använda den kabeln. Så att nu har jag en permanent kabel. Det händer naturligtvis att även den här följer med ibland. Men det var väldigt länge sedan. Speciellt när man är ute nattetid. Och man, för det här är ju en timer då. Så att jag kan ju ställa in på bulb mode och på kameran. Och sen ställa in den här på timer. Men det var länge sedan det. Men ja. Då vet ni det. Håll koll innan ni bestämmer vad ni ska beställa. Det var allt för den här videon. Tack för att ni tittade. Prenumerera gärna. Ses i nästa. Hej då.